Så, då ska vi se vad vi har här. Först har vi de numeriska outputsen här. Då ser vi att det är 25 individer i gruppen norra. Medelvärdet är 0,4. 68 individer i gruppen mitten. Medelvärdet är 0,8. Och i gruppen södra så är det 128 individer och medelvärdet är minus 0,5. Och det är de medelvärden som är plottade här i den här grafen. Norra har 0, ja, vad det nu var. Och då ser vi att det är skillnader mellan medelvärdena. Frågan är nu om det är signifikanta skillnader. Och för att göra det så måste vi göra då antingen ANOVA eller Brown Foresight. Och innan vi fattar beslut om det så måste vi avgöra om det föreligger homogeneity of variance. Och då ser vi här Levin-testet visar ett värde på 7,5 och p-värdet är betydligt under 0,05. Nollhypotesen det är alltså att det föreligger ingen skillnader i varians, alltså att det verkligen är homogent. Men här kan vi förkasta den hypotesen, det är alltså inte homogeneity of variance. Och då kan vi inte använda ANOVA utan då måste vi använda Brown Foresight. Och det ser vi här. Brown Foresight-statistiken är 73,3 och p-värdet är jättelitet. Så det betyder att de här skillnaderna som vi såg nyss, de är signifikanta. De avviker så pass mycket från varandra så att de faktiskt är signifikanta. Så att där kan vi egentligen göra halt. Vi är klara. Men det ska vi ju inte göra utan vi ska ju gå vidare. Vi ska avsluta med den här detaljerade gruppjämförelsen som jag snackade om, Scheffers och Tamhanes test. Det är nämligen så att SPSS spottar ur sig statistik också som visar om det är skillnader mellan, alltså om till exempel den här skillnaden mellan norra och mitt. Är den tillräckligt stor för att kunna vara statistiskt signifikant? Är skillnaden mellan norra och södra tillräckligt stor? Och så vidare. Och innan vi fattar beslut om vi ska titta på Scheffers eller Tamhanes statistik så måste vi fundera på förelåg homogeneity of variance eller inte. Om det är homogeneity of variance då ska man använda Scheffers. Om det inte är det då ska man använda Tamhanes. Och i det här fallet så blir det Tamhanes. Så då ser vi här de här värdena på de sista raderna här, de gäller alltså från Tamhanes test. Så att nu måste jag dra den här lite grann till vänster här för att det ska få plats. Norra gruppen jämfört med mitten, skillnaden blir 0,4 och det är inte signifikant, 0,05 till 4. Norra jämfört med södra, där är skillnaden 0, den är betydligt större, där är skillnaden 0,9 och det är signifikant. P-värdet är mindre än 0,05 och SPSS hjälper oss genom att markera detta med en liten, det finns en stjärna här. Så att skillnaden mellan norra och södra, den är statistiskt signifikant. Så att om vi går ner och tittar på den här grafen igen så ser vi alltså att skillnaden mellan norra och södra, den är tillräckligt stor, den är signifikant. Om vi tittar på nästa värde här mellan mitten och norra så är det inte signifikant. Skillnaden mellan mitten och södra, den är signifikant. Så skillnaden här mellan mitten och södra, den är signifikant. Men däremot tror jag inte att skillnaden mellan norra och mitten är signifikant. Vi ska kika för säkerhets skull här. Norra och mitten, nej den är inte signifikant. Så, nu börjar det närma sig slutet här. Hur ska man då sammanfatta detta? Jo, jag har försökt göra det i mitt Word-dokument här. Man kan skriva så här. En Brown Foresight-analys genomfördes för att avgöra om det var skillnader mellan medelvärdena för factor scores för den första faktorn för de tre grupperna norra, mitten och södra. Analysen visade att det fanns signifikanta skillnader mellan grupperna. Det var alltså den här Brown Foresight-analysen som vi gjorde inledningsvis. Gruppen mitten hade det högsta medelvärdet. Gruppen norra hade ett lägre medelvärde och gruppen södra hade det lägsta medelvärdet. En efterföljande Tamhane posthockanalys visade att medelvärdesskillnaden mellan södra och norra samt mellan södra och mitten var signifikanta. Okej. Tusen tack för att du kika och vi hörs. Hej då!